Ja, hej allesammans. En spontan tävling kom jag på bara så här poff. Så att nu ska vi gå ut och så ska ni få några växter som ni ska berätta för mig vad det är för namn, vad de heter. Ja, så skriver ni bara en kommentar så får vi se om någon har alla rätt. Då kör vi. Första är vad vi vill få reda på. Vad är detta för blomma? Andra, vad är detta för växt? Ganska stora blad. Tredje, vad är detta för växt? Sist men inte minst, vad är detta för växt som gör ganska ont om man nuddar? Ja, skriv in svaren, kommentera. Hej då!